Tjena! Kristoffer här från Bilvårdskungen. Jag står med ett riktigt schysst kit från Scholl Concept som är gjort för er som inte har tillgång till en polermaskin, men ni har lite olika repor på olika ställen på bilen ni vill få bort. Då är detta kitet för er. Det ni behöver, det är en schysst borrmaskin som snurrar, väldigt enkelt. Och så får ni resten i detta kitet. Och det som medföljer, det är en fästplatta till padsen och en fästanordning till borrmaskinen helt enkelt. Det man gör är att man spänner ihop dem. Sen tar man pad efter problem helt enkelt. En ullpad, det är det som avverkar mest på din bil. Så har ni djupa repor som ni vill arbeta bort snabbt och effektivt, då är det ullpaden ni använder. Sen är det den orangea paden. Den funkar både som korrigeringssteg, alltså för att ta bort de här djupa reporna, och som finishsteg för att bygga den sista glansen. Så är ni osäkra med ullpaden så är det det enda ni använder. För att bygga sista finish, om ni känner att jag har fått bort alla repor men jag är inte riktigt nöjd med glansen, då är det waffle-paden som är sista steget. Då bygger ni en fantastisk finish, och som sagt gällande polering, tänk på att använda inte så mycket tryck utan låt rotationen göra sitt jobb. Och stå aldrig still, alltid i rörelse och så lite tryck. Och variera lite med hastigheten så kommer ni få ett riktigt bra resultat. I kittet med så får vi en mikrofiberduk som alltid för att ta bort polermedlet så. Och pricken över i är ju S2 Black. Det är polermedlet som är väldigt mångsidigt. Det är ett polermedel som har väldigt bra skäreffekt, alltså det korrigerar väldigt bra. Betyder också att det går betydligt fortare att arbeta med detta polermedel än många andra på marknaden. Fördel nummer 2. Beroende på vilken pad ni använder så får ni olika resultat. Det betyder att med lite grövre pad så tar ni bort reporna. Med lite finare pad och bygger ni glans och en bra sista finish. Så allt ni behöver i ett kit för att använda med borrmaskinen.